del barn tycker kanske att fisk inte är deras favoritmat. Bibben har hört till den kategorin. Men jag gömde fisken under ett lussebullstäcke med saffran och han blev plötsligt både nyfiken och hungrig. Att göra fisk i ugn är riktig snabbmat. Här får laxen ett härligt kryddat täcke med saffran och kesella. Och då vill jag gärna göra några snabba och nyttiga tillbehör. Gör gärna fler medan laxen sköter sig själv i ugnen. Grönt ärtmos och blomkålsris eller gröna bönor och broccolipuré passar fint till. Innehåller massor med fibrer som hjälper till att balansera blodsockret. Lite skalkokt potatis eller varför inte fullkornsbulgur för de riktigt hungriga. Jag brukar experimentera med olika konsistenser på maten. Det tycker Bibben är jättespännande. Kombinera efter tycke och tillgång. En härlig grönsallad som man river ner en morot i och strösslar med lite solrosfrön är aldrig fel. Man behöver cirka 600 gram laxfilé, hel eller i portionsbitar, en burk kvarg, en tesked malen röd paprika, ett litet paket saffran, ett ägg, salt och peppar från kvarnen och lite olja till formen. Sätt ugnen på 175 grader. Smörj en ugnsform med lite olja. Stöt saffran med lite salt i en mortel. Blanda paprika, saffran, salt och peppar med kvargen. Rör ner ägget till en jämn smet. Bred smeten över fisken i ett jämnt täcke och sätt in i ugnen i cirka 20 minuter.